Bismillahir Rahman Rahim. I Allahs, den nåderikes, den barmhärtiges namn. En invändning som görs mot Islams Ahmadiyya-församling och dess grundare Hazrat Mirza Ghulam Ahmad al-Islams anspråk på att vara en profet är hadisen La Nabiyya Badi. Det finns ingen profet efter mig. Således menar övriga muslimer att det inte kan framstå någon profet efter den helige profeten sallallahu alaihi wasallam. Varför detta anspråk, Nauzu billahi min zalik, av Mirza Sahab al-Islam inte alls kan vara sant. Vi ska idag granska detta påstående och i vilken kontext den helige profeten sallallahu alaihi wasallam sade detta och även på alternativa betydelser av Badi som vi finner i både den heliga Koranen och i Ahadis. Denna hadis, La Nabiyya Badi, återfinns i olika kontexter i hadislitteraturen. En av dessa är i Sunan al-Tirmizi som lyder: det ska finnas 30 lögnare bland mitt folk som alla ska förmoda att det är profeter. Men jag är Khatamun Nabiyin och det finns ingen profet efter mig. I det föregående avsnittet så gick vi igenom denna hadis i detalj och förklarade att 30 i själva verket är en begränsning. Att det ska finnas 30 falska profeter. Men det utesluter inte denna begränsning att det kan också komma en sann profet. Och profeten sallallahu alaihi wasallam förutspådde också att en sådan skulle komma. Och denne skulle vara Isa ibn Maryam. Det vill säga en andlig reformator bland muslimerna som har samma uppgift som Isa ibn Maryam hade gentemot Bani Israel. En annan kontext finner vi i Sahih al-Bukhari som lyder att Israels folk hade profeter som härskade över dem. När helst en profet dog efterträdde en annan profet. Det finns ingen profet efter mig, men det ska finnas ett flertal khulafa. Även denna hadis utesluter inte att ingen profet kan komma. Vad den utesluter är att profeter kommer på rad en efter varandra inom islam. Men när det gäller en sann profet så har profeten i många hadiser talat om att även en sådan ska komma. Så vad som utesluts i denna hadis är att profeter kommer efter varandra bland min umma. Då profeten sa det, La Nabiyya Badi, det finns ingen profet som efterträder mig efter min död. I en annan hadis finner vi i anslutning till Ghazwa Tabuk, då den helige profeten sallallahu alaihi wasallam lämnade efter sig Hazrat Ali ibn Talib som amir av Medina. Ali frågade då, O Allahs profet, lämnar du mig bland kvinnor och barn? Alltså han var besviken över att han inte fick följa med. Då uppmuntrades han av profeten sallallahu alaihi wasallam som sade: önskar du inte ha samma ställning i förhållande till mig som Harun alaihi wasallam hade till Moses alaihi wasallam, förutom att det inte finns någon profet efter mig? Så enligt denna hadis så har denna La Nabiyya Badi citatet en kontext av Ghazwa Tabuk, då profeten sallallahu alaihi wasallam efterlämnade sig Ali och säger till honom att du ska inte vara besviken, din ställning gentemot mig är samma som Harun hade till Moses alaihissalam, när Moses gick upp på berget och efterlämnade en amir bland sitt folk. Men kom ihåg att även fast du är min amir så finns det ingen profet förutom mig. I denna hadis betyder Badi inte efter mig, utan det betyder ju förstås förutom mig, samtida som mig. Så Badi kan också användas i denna betydelse att det finns ingen profet som är samtida som mig. Och i själva verket så använder också Moses al-Islam enligt den heliga Koranen samma uttryck då han säger till Harun följande: Lamma raja'a Musa ila qawmihi ghadbana asifan qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di. Och när Moses återkom till sitt folk utbrast han i vrede och sorg: avskyvärt är det som ni har gjort i min frånvaro. Alltså, khalaftumuni, ni har tagit till en ställföreträdare i min frånvaro. Här betyder min badi inte efter mig. Det betyder i min frånvaro. Och på samma sätt säger profeten till Ali, i min frånvaro finns det ingen profet. Så badi måste inte betyda efter mig. Det kan också betyda i min frånvaro. En annan hadis som visar på att badi kan betyda i min motsättning, i opposition till mig, finner vi i Sahih al-Bukhari där den helige profeten sallallahu alaihi wasallam berättar om en dröm och han säger att medan jag sov såg jag i en dröm två guldarmringar runt min arm och det oroade mig. Det uppenbarades till mig i drömmen att jag skulle blåsa bort dem, vilket jag gjorde och det blåste bort. Jag tolkade de båda armringarna vara två lögnare som ska uppstå efter mig. Yakhrujani ba'di,
Den ena var således Al-Ansi, Aswad Al-Ansi, och den andra lögnaren Musailma av Yamama. Här betyder alltså denna dröm enligt profeten att två lögnare ska uppstå badi, förutom mig, inte efter mig. För både Musailma och Aswad Al-Ansi var samtida med den helige profeten sallallahu alaihi wasallam, och därför kan badi här betyda inget annat än förutom mig, vid sidan av mig eller i motsättning till mig. Det är uppenbart att Aswad Al-Ansi och Musailma var samtida med profeten. Gällande Aswad Al-Ansi finner vi i boken Fathul Majid att Qutila Al-Aswad qabla an yamuta an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Den helige profeten sallallahu alaihi wasallam, under hans livstid dödades Aswad, vilket betyder att han redan hade gjort sitt anspråk. Så även om profeten säger badi, så betyder det inte efter mig, utan samtida med mig och i motsättning till mig, så kommer det finnas de här två falska profeterna. Att badi betyder också enligt hadis i ställning. Det finns ingen med samma ställning efter mig. Och detta framgår av två väldigt tydliga hadis, varav den ena, bara bägge är muttafiq alayh, det vill säga de finns både i Bukhari och i Muslim. Den första är an Jabir ibn Samura radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iza halaka Kisra fala Kisra ba'dahu wa iza halaka Qaisar fala Qaisar ba'dahu, muttafaq alayh. Also, den helige profeten sallallahu alaihi wasallam sa det enligt Jabir bin Samura att när Kisra, härskaren av Persien, dör, så finns det ingen Kisra efter honom. Och när kejsaren Kaiser av Östrom dör, så finns det ingen kejsare efter honom. I tolkning av denna hadith skriver Hafiz ibn Hajar al-Asqalani att ma'nahu fala Kaiser ba'dahu yamliku mislama yamliku. Betydelsen är ingen kejsare ska finnas efter honom som ska härska över lika mycket som han. För det är uppenbart att kejsardomet av Östrom fortsatte även efter denna kejsare av Östrom som var samtida med profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Så Ibn Hajar säger att här betyder inte bada att efter denna kejsare, utan det betyder en kejsare med samma makt, med samma ställning kommer inte finnas, utan detta rike ska försvagas efter mig. Så enligt denna hadis betyder också badi inte efter mig eller efter denna kejsare, utan i samma ställning som denna kejsare. Och det är i denna betydelse också vi inom islams Ahmadiyya-församling tolkar La Nabi Abadi. Det ska alltså inte finnas någon profet av samma rang och vara lagbärande efter mig. Likaså finner vi en hadist som också finns i Bukhari och Muslim. Det är den till vänster ni ser i bild. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam La hijrata ba'd al-fath. Att Ibn Abbas r.a. säger att den helige profeten sallallahu alaihi wasallam sa det finns ingen hijra, ingen migration efter segern. Alltså efter Fatah Mecca, efter att Mecca intogs, så ska det inte längre finnas någon hijra. I tolkning av denna hadis skriver Imam Razi i sin tafsir al-Kabir att wa amma qawluhu alaihi salam la hijrata ba'd al-fath fal murad al-hijrat al-makhsusa. فَإِنَّهَا إِنْ قَطَعَتْ بِالْفَتْحِ وَبِقُوَّةِ الْإِسْلَامِ. Hadisen ingen hijra efter segern betydelsen är den specifika hijra, då den upphört genom seger och islamstyrka. Det är uppenbart att tusentals människor har gjort migration efter denna seger. Men vad som avses av profeten är inte allmänt hijra, utan han ansåg den specifika hijran som muslimerna fick göra för att skydda sin tro. Och samma sak gäller profetskapet, då den helige profeten sallallahu alaihi wasallam säger La Nabi Abadi, det finns ingen profet med min ställning och min storhet vara lagbärande efter mig. Så det är i denna betydelse vi bör förstå La Nabi Abadi. Precis som profeten säger Iza halaka qaisara fala qaisara ba'dahu, eller när han säger La hijrata ba'd al-fath, så betyder det inte absolut, utan vi bör förstå denna hadis i vilken kontext de har sagts. Och detta är värt att fundera över, att La Nabi Abadi
betyder inte annabua mutlaka, det vill säga profeten i full, profeten, profetskapet generellt, utan det betyder att specifik form av profetskapet har upphört i och med min ankomst. I Ad-Durrul Mansur av Imam Suyuti så citeras ju den här hadisen av Sayyida Aisha som säger Qulu khatamun nabiyin wa la taqulu la nabiyya ba'da. Säg khatamun nabiyin, men säg inte att det inte finns någon profet efter honom. Så även det troendes moder Aisha radiyallahu anha ansåg att dörren till profetskapet är fortfarande öppet trots la nabiyya ba'di, trots khatamun nabiyin. Likaså skriver Imam Abdul Wahhab al-Sherani i sin bok Al-Yawaqit wal-Jawahir att låt det vara känt att profetskapet ej upplyfts helt efter Muhammad sallallahu alaihi wasallam, då det endast är profetskapet med sharia som upplyfts. Den helige profeten sallallahu alaihi wasallams ord La nabiyya ba'di wa la rasula, det finns ingen profet eller sändebud efter mig, betyder alltså att det finns ingen som framlägger en särskild sharia efter mig. Detta är likt hans sallallahu alaihi wasallams ord att när Kisra dör så finns ingen Kisra efter honom, alltså Kisra härskaren av Persien. Och när kejsaren dör så finns det ingen kejsare efter honom. Imam Abdul Wahhab skriver sedan och Kisra och kejsaren var härskare av Rom och Fars och det har fortfarande härskare där, men denna titel har upplyfts. Alltså att denna titel denna ämbete både inom Östrom och i Persernas rike fortsatte efter de härskarna. Men de hade inte samma omfattning och storlek utan de avtog i styrka. Och det Hazrat Imam Abdul Wahhab Sherani kopplar detta med La Nabiyya Ba'di och säger att det betyder inte helt och hållet utan det betyder att dessa citat har sagts i en viss kontext som vi måste ha i åtanke för att kunna förstå det. Hazrat Imam Muhyiddin ibn al-Arabi av Andalusien skrev också utförligt om dessa ahadis. I en citat taget från hans kända verk Al-Futuhat al-Makkiya säger han följande, och jag citerar de här gulfärgade orden: Fama irtafa'atin nabuwatu bil kulliyati, att profetskapet har inte helt upplyfts. Wa li hadha qulna innama irtafat nabuwatu at-tashri, och vi anser, säger Ibn al-Arabi, att det är enbart det sharia-bärande profetskapet som har upplysts. Fahaza mana la nabiyya ba'da, och detta är betydelsen av la nabiyya ba'da. Sedan säger han faqad qamat an-nabuwatu bila shak, utan tvekan så återstår nabuwa. Qawluhu la nabiyya ba'dahu ay la mushri'a khasa, la annahu la yakunu ba'dahu nabi. Att när han säger la nabiyya ba'da så betyder det inte, så betyder det enbart att det finns ingen som kan hämta en ny lag, en specifik lag. Och det betyder inte att det inte kan komma någon fel profet. فَهَذَا مِسْلُ قَوْلِهِ إِذَا هَلَكَ كِسْرَ فَلَا كِسْرَ بَعْدَهُ وَإِذَا هَلَكَ قَيْسَرَ فَلَا قَيْسَرَ بَعْدَهُ. Och detta är lik profeten också har sagt att när Kisra dör så finns det ingen Kisra efter honom. Eller när Kejsar dör så finns det ingen Kejsar efter honom. Och sedan gör han samma tolkning som jag framförde tidigare. Att detta anser förstås i den omfattning som de härskar så kommer efterkommande härskare inte göra. كذلك اسم النبي زال بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنه زال التشريع المنزل منزل من عند الله. Likaså kommer namnet profet att försvinna efter den helige profeten صلى الله عليه وسلم, för det är zalat tashri'ul munazzal min indillah, för det är lagen sharia som ska uppenbaras av Gud som kommer att försvinna. Bil wahy, genom wahy, alltså den lagbärande wahy ska upphöra. Ba'dan hu sallallahu alaihi wasallam fala yushri'a ahad ba'dahu, alltså kommer ingen att framföra en ny sharia efter honom. Likaså skriver han också i ett annat ställe i detta verk, så profetskapet ska fortlöpa till domedagen bland människorna även fast den lagbärande har upphört. Den lagbärande är en del av profetskapets beståndsdelar. Det är omöjligt att Allahs budskap ska upphöra från att komma till världen. För om det gör det återstår ingen näring som den kan hållas vid liv genom. Alltså anser Ibn Arabi, likt vi gör i Islams Samadiyya församling, att Wahiyut Tashri har upphört. Det sharia-bärande wahi upphört, men wahi mutlaqan, generell wahi från Allah Ta'ala, har inte upphört och kan fortfarande nedkomma bland sanna anhängare av Islam.
Likaså skriver Ibn Arabi i sin bok Fusus al-Hikam: vad avser det lagbärande profetskapet och budbärandet så har det upphört. Och det har upphört i och med Muhammad sallallahu alaihi wasallam, så det finns ingen profet efter honom, alltså lagbärande, och ingen profet som är lagbärande. Allah var nådig gentemot sin skapelse och lät därför det allmänna profetskapet, an-nubuwatu al-ammatu, återstå bland dem som inte är lagbärande. Vi kan finna en hadith i Sunan Nisa'i att den helige profeten sallallahu alaihi wasallam sa det: jag är den sista profeten och denna min moské är den sista moské. Så enligt denna hadith är det uppenbart att tusentals, om inte hundratusentals moskéer har byggts efter den helige profeten sallallahu alaihi wasallam i enlighet med hans moské i Medina, med samma syfte och samma kibla. Så lik moskéer har byggts efter den sista moskén i Medina, så kan också profeter som följer i profetens fotspår komma trots att han är akhirul anbiya. Han säger här tydligt: akhirul anbiya wa innahu akhirul masajid. Likt jag är akhirul anbiya så är detta akhirul masajid. Jag är den sista profeten, efter mig ska alla följa i mina fotspår. Och denna min moské är den sista moskén. Alla moskéer som byggs efteråt ska följa enligt dess andliga ritning. Likt jag berättat i ett tidigare avsnitt så har den helige profeten sallallahu alaihi wasallam trots detta hadis la nabiyya ba'di sagt på flera ställen att den kommande messias Isa ibn Maryam ska vara Nabiullah. Och i denna hadis av Kitab al-Fitan wa Ashrat al-Sa'a i Sahih Muslim så kallas Isa Nabiullah 4 gånger av den helige profeten sallallahu alaihi wasallam. För att sammanfatta: att la nabiyya ba'di betyder enligt det lärda att ingen lagbärande profet kan komma. Profeten sallallahu alaihi wasallam är den sista profeten, likt hans böneplats är den sista moskén. Det vill säga att framtida profeter och moskéer ska vara underordnade dessa. Profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt i tydliga ord till den kommande messias att han ska vara en profet. Och jag har även visat genom exempel både från Koranen och hadis att Badi inte bara betyder efter mig. Det kan betyda förutom mig, i motsättning till mig eller i motstånd till mig. På så vis så betyder la nabiyya Badi inte profetskapet i sin helhet, utan det betyder en viss specifik form av profetskapet har upphört genom den helige profeten sallallahu alaihi wasallam. Och det är uppenbart enligt vad de lärde sagt i alla tider att detta profetskap är det lagbärande profetskapet som har upphört. Och där är vi alla muslimer överens. Det finns ingen sharia efter islam. Men vad vi inte är överens om är att specificera vem är denna profet som ska komma. Ni menar att en israelisk profet ska komma. Vi menar att en ödmjuk tjänare av islam ska bli profet genom Guds nåd och Guds rahma till mänskligheten, och han ska följa islams läror och det är dem han ska förmedla till hela världen. Så må Allah ta'ala därför vägleda oss till den rätta vägen i sökandet efter denna sanna profet som ska uppstå den sista tiden, och må Allah ta'ala vägleda oss alla till rätt beslut i våra liv. Amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين